my god, vad stor den är! Vem skjuter? Det är fler små hundar i skogen. En stor bäck bredvid oss också! Han var one-shot. Vi har precis fast-travelat tillbaka till kyrkan. Och det är robotar överallt. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Generation Zero med Jawstack och Skäggfobi. Och vi har sett en jättemäck. Den alltså, största ni måste se detta. Kolla! Ah, den kommer göra så ont! Åh, jäklar vad stor den är! Som flickan sa. Hello, lilla Mac! Oh my lord, han ser mig! Ah, jag är i fight! Run, for fan! Åh, jäklar vad stor den är! Pray and pray, for fan! Det gick sönder lite, det gick sönder lite. Och jag har gått sönder lite. Jag har 9 HP. What? Jag ställer mig bakom dig så att du får ta smällarna. Nej, gör inte det. Ah, vad fasen höll han på med? Nej! Jag har 8 HP! 16 HP! Oh my lord! Jag healar! Jag pepprar, jag har ingen heal kvar. Aj. Vart ska man skjuta honom? Ska man skjuta honom i röda ögat? Jag vet inte alltså. Han vänder sig om. Oh my god, vilken jätte... Nej. Elden gör ont. Nu börjar han göra ont. Eller han börjar få ont, menar jag. Oj! Han börjar ont. Joss, vi har ju handgranater! Jag har redan kastat mitt... What? Det var den första jag langade på. Aj! Vad fan, jag kan inte kasta! Jag är för dålig på att kasta. Du är för dålig för att kasta sten. Ja, det var du. Det var du som nailade oss. Yes! Och han dog! Vi fick honom! Oh my lord. Jävlar. Top quality content! Snacka om att börja ett bra avsnitt. Oh my lord, 50 millimeter! 2400 XP på den! High explosive dual purpose. What the hell? Lövhög. Lövhög. Aha. Jag sprang på 2 mex här, så men jag kommer till dig då. What? Jajamän, entered combat. Whoop. Running. Coming. Och de springer snabbt också. Ja, det var de stora med. Jajamän. Ja, det är klart det var. Down you go. And almost I go. Nu, 30 HP kvar. What the hell? Alltså, de tar så mycket. Ja, de gör så ont. Vart är han? What the hell? Maken är inne. Ja. Han står inne i huset här! What? What? Han är inne i det låsta rummet! Är det det låsta rummet? Ja! Han och du, är där inne. Du kan fortfarande inte picklocka. Nej. Hur fan ska vi komma in där då? Det känns ju som att... Här är det ju en stol som står upplutad mot... What? What the hell? Utanför mig. Oh,
Men är han kvar där inne eller? Han flög han ut genom rutan? Va? Var det därför jag fick... Ja, kolla, lampan sticker ut här. Nej, det gör den inte för mig. Men det är ju ingen kvar där inne. Nej. What the fudge? Han bara flög ut genom rutan. Fast han egentligen inte borde kunna eftersom han var för stor. Här vill få någon marker. Ja, där står någon. Ah, du skjuter. Jag skjuter. Jag har entrat combat. Aj! Skjuter, oh, skjuter tillbaka. Nej, det är en hund. Okej, okay, det var många hundar! Ja, jag kommer. Siden. Men sluta träffa så jäkla mycket alltså. All out of bubblegum, prestationen plåst. What? Ja, Tim. Här var det fyrverkerier i alla fall. Ja, här smäller du. Jo. Jo. Oh, men visst. Jo, det smäll. Vi har kommit fram till kyrkan. Och vi ser någonting jättestort och massa smått och oh my god! De var ju bara one shot, men den där bauta-grejen, det kan eventuellt vara den sista som vi behöver döda för att klara alla monster. Hundar. Oh, oh, oh. Jag vet inte, ska vi pusha? Vad gör vi? Vill vi? Oh my god. Jag kastar en flare på honom. En sticky flare. Vad gjorde han? Jag vet inte. Oj, inte chockad med detta. Oh, jäklar vad han hade flärs och saker. Jäklar vad stor den är. Vänta, vad händer? Den lever, den lever. Är du säker? Eller? Nej. Nej. What? He dead. He dead. Oh, grenade. Sen är ju frågan vart i hela friden tar vi vägen när vi väl kommer över? Mm. Det är en bra fråga. Den var tom. Alltså jag tänker att vi... Jag får marker. Jag får marker. Inte jag. Det är något stort. What? Ja. Vad är det där? Nu får det är mechs. Det är mechs. Ja. Det är bara mechs. Va? Var det de som vrålade? Det hörde jag inte. Enter combat. Oh, det är gammal. Jäklar vad de tar. Oh, alltså, det känns så jävla läskigt när de kommer hoppande. Jaha, de är ju så brutala. Okej, okay, det här var... Det var en toalett och ett sovrum här i den här safehouset. Ja, ja, men det är skönt. Och det är litet, ja. Och mysigt. Jo. Okej. Okay. Det hör du stora gubbarna där framme. Ja. Jag ser dem också. Kul, remote hacking. Varför säger du dem? Den. Ja. Den. Jag hoppas bara en. Ja, hoppas kan man. Ja. Okej, jag ska försöka hacka han. Kan du göra det där? Nej, kunde inte. Jag måste närmare. Jag har ett mag kvar i min k-pist också. Not good. Oh, jäklar! Jäv. Här ligger en gubbe och vilar. Nu skjuter jag den stora. I need your help. Ja, men det är så fel. Jag har 10. Vad händer? Alltså, hur kan det träffa så? Jag stod ju och lotade. Ja, ah, okej, okay, det kommer folk från sidan också. Nej. It's something big over to the side. Nej, men inte igen! Ah, det kommer något från skogen! Nej, men sluta nu. Alltså den här, hur gör man? Aj! Han gör så ont. Hur undviker man det där? Jag vet inte.
K-pisten med extended mag mums, Filibabba. Oj, oj. Det känns som att... Nej. Ja, avsluta ammo. Som sagt, den här känns ju mycket svårare än den än innan, liksom. Ja. Åh, jag lyckades ducka på en gång till. Och det kommer hundar från vänster också. Mm, jag är på det. Har du några flares eller någonting? Skicka iväg på den. Åh, hundar! Nu då borde de vara lite... Alltså, jag har bränt hur mycket skott som helst. Aj. Måste lägga in mer skott till K-picken. Vad sa du? K-picken. Och så kommer hund också. Behöver inte hamna till... Ashlet, jag har ingen skott kvar till något. Nej, det börjar bli dåligt men. Han ryker i alla fall. Jag är trött nu. Jag har två skott kvar. Make them count! Nej, I didn't. Åh, oh, han trampar på mig! Jävlar, jag bara flög iväg! Yes! Åh, tack och lov! Åh, han hade mycket grejer. Nej. Jo. Två saker hade den för mig. Som var värt att nämna. Han har ammo mest. Vart tog den här vilande farbror vägen då? Försvann han? Vilande farbror? Ja, han ligger här. Kör du ett auto, min vän? Jajamän! Tack så jättemycket allihopa som har kollat på det här avsnittet. Glöm inte att kolla på de andra heller. Både på min kanal och hos Jawstank. Alltså det är ett roligt spel som jag hoppas att ni också tycker är kul att kolla på. Men om inte annat så ses vi i nästa avsnitt. Vi kommer när du minst anar det. Hej då! Ha det gott, hej!